Shit, vad yr man blir. Wow. Fan vad det är. Det var som han slog i... Där. Alltså, det är som att jag blir uttiktad av dem. Som att vi kommer in som vakter. Vad är det? Wow, bollen. Gör något som vi aldrig har sett tidigare här. Där. Någon gick över den. Någon gick över den precis. Jag får hängning direkt. Någon som har hängt sig. Känns typ ont i min kropp här uppe. Jävlar! Vad var det? Någon skjuter till mig. You want us to leave this building. Ska vi stänga in det? Jag kan gå in i ett cell. Cell 8, den mest hemsökta cellen här. Can you touch that device? Wow. Var det ni? Vi har tagit oss till England och till ett fantastiskt ställe. Vi är på Shepton Mallet Prison. Sägs vara ett av världens mest hemsökta fängelser. Alltså det här... Alltså den miljön man har gått runt och fått titta på här lite grann. Det är helt otroligt. Den historiken och den brutaliteten. Ja, det går inte att förklara. Alltså det här är från 1600-talet, har varit verksamt ända fram in en bit på 2000-talet. Och det som folk upplever här är helt sjuka saker. Alltså man ser en kvinna gå genom väggen i cell 8. Man ser en kvinna i vitt gå på andra våningen. Man hör skrik ifrån de här rummen där de avrättade. Man hängde ju fångar här inne. Ja, herregud ja. De arkebuserades mot väggar här och det är fortfarande kroppar här på gården som ska ligga här ett tag till innan de får tas härifrån. De ska känna av sitt straff innan de får grävas upp. Ja, men de hade ju sådana straff här. Du fick kliva på ett hjul, du fick sitta och veva på en vev. Det gick mer och då gick alla de här fångvakterna och så drog de åt dem med skruven lite hårdare hela tiden. Till slut så började armar och allting gå sönder. Så det är ganska intressant. Vad de kallade också med fångvakterna här, de kallar dem för screws. Alltså skruvare. Ja. Men som sagt, mycket har hänt här. Det är ju som från hängningar, arkebusering och vad har hänt mellan fångarna här. Det är också, vi har ju faktiskt pesten. Ja, vi har allt här. Så vi går igenom den här dörren tycker jag. Nu kör vi. Ja. Så där har nu, då är vi inne i Shepton Mallet Prison. Vilma, du har hämtats upp också hit. Vi kommer röra oss lite både utomhus och inomhus. Ja. Det är ett stort ställe. Alltså vi gick runt lite snabbt här tidigare också. Och jag tänker att det finns ju ett speciellt ställe utomhus som jag tänkte att vi kan börja gå till. Och se om du känner in någonting där. Annars ska vi försöka hålla oss inomhus. För det blåser, det hänger regn i luften också. Så nu har inte du varit här inne så du har ingen aning om vart vi ska gå. Så och det är mörkt också. Och det är mörkt. Så du får väl bara hänga med. Vi går hitåt i alla fall. Här ser man ju med gamla grindarna och allting här. Alltså det är sjukt att vara inne här nu. Alltså, man förstår hur aktivt det har varit. Vi ska röra oss hitåt. Så är det någonting du känner av eller tunar in på när vi rör oss här? Ja, det är en man som jag har med mig som har varit intagen här. Han säger till mig punishment, straff. Och att vi är på väg till ett ställe där man typ har blivit straffad eller kanske att det var där man straffad. Alltså man blev utsatt på det här stället eller så försöker han bara berätta om vad han var med om. Men han följer efter oss och det är som att han visar vägen. Just det. Det är ganska intressant för vi gick ju precis förbi det huset. Eller den delen där de faktiskt fick det här straffet. Okej. Så det fick du säkert med dig ja, här. Jag snappar säkert upp honom. Alltså jag tror att det är energiminnen där jag ser väldigt många intagna. De har intagningsnummer och så står de uppradade här längs väggen. Och alla står liksom med händerna bakom eller att de är bojade typ. Och att det är någon form av, jag vet inte alltså om det är någon mätning eller alltså man ska kolla av. Alla får i alla fall stå så här. Och att det är väldigt, alltså det är som att jag blir uttittad av dem. Som att vi kommer in som vakter. Och att det direkt är så här och att man står och inte
man är rädd för att göra fel typ. Känns det som. Så att jag får fortfarande det här med straff eller att man ska bete sig Just det. här. Kan vara någon form av typ transportväg här också. För det är mycket sånt som går i rörelse. Vi kan väl, ska vi ha igång någon utrustning samtidigt när vi går runt? För det är så himla stort. Så jag vet inte om vi ska, så har vi någonting mer att kunna stanna upp. Ja. Kör den. Det är bra. Så den stör inte så mycket. Nej, men jag kan ha igång den samtidigt som... Men ingenting annat här. Du är ju inne på att man radades upp och lite sånt. Det är ganska intressant ändå. För nu ser man inte, det är så himla mörkt här nu. Men det är ju egentligen rakt fram där som man faktiskt radades upp. Precis. Aha, okej. Och inte bara radades upp utan man avrättades här också. Aha. Mot den här väggen. Ja, men då var det ändå liksom lite på det här straff igen och så. Och att man var inne på sista dagen typ. Eller att det liksom var så uppraddat. Jag kan säga så här, när du säger uppraddat så måste jag ju bara säga. Ja. Det hon står på. Ja. För där är det uppraddat. Varför väljer du att stå precis här? Vet du det? Vet du om du ser här? Det är en liten ruta exakt där som går en bit ner och så går den dit och så går den tillbaka. Ja. Oj, och den tar slut här. Ja, den precis. Du är den enda som står där innanför den. På den platsen. Ja. Och vi kan väl säga det, jag vet inte om du känner av någonting så direkt här. Men det vi fick reda på här. Det var ju att där du står här exakt så ligger det 7 kroppar. Uppradade här. Och de har blivit avrättade här. Och de måste avtjäna sitt straff innan de får grävas upp enligt den domen de fick. Så att de kommer grävas upp inom ett par år. För att begravas sen. Oj! Så att... Så när du stod och du satte armarna efter sidorna. Ja. Det är lite... Det är därför jag tänkte, okej, det måste vara det du känner in. Exakt. Gud vad häftigt. Och när du säger passage, självklart det var här man gick. Det går ju folk över deras gravar hela tiden. Ja. Exakt. Intressant. Väldigt intressant. Oj. Jag fick bara feel my force, känn min kraft. Vi får väl se om det fortsätter här. Ja. Men det är ju intressant ställe ändå. Intressant att du valde att stå precis där. På den platsen också. Men det är ingenting, det som du har under det här. Är det någonting du får till dig kring dem? Eller någonting de vill, eller någon av dem säga eller hälsa? Eller? Ja, alltså jag vet inte om det är specifikt någon under. Men det är en ande som pratar om att man blev oskyldigt dömd. Jag tror säkert att många här blev oskyldigt dömda också. Eftersom det har varit, alltså, ja det händer tyvärr. Att man blir oskyldigt dömd. Men det är någon som har hängt på mig ända sedan jag kom hit. Liksom, och vill prata om att jag skulle faktiskt inte vara här. Och jag fick en felaktig dom och jag blev dödad för något jag inte hade gjort. Och då pratar han om en våldtäkt. Och så att han blev illa behandlad. Så att jag tror att han kommer komma fram mer under kvällen. Ja, det kan vi säga. Det som blev arkebuserat här är personer som hade gjort dem under kriget. Okay. Och det var amerikaner som blev skjutna av sina egna för att de gjorde sådana krigsbrott. Så de avrättade de här. Fast det är där uppe mot väggen. Men de ligger där. Begravd här. Intressant, verkligen. Och jag försöker få något mer på upplysen. Ingenting så. Nej. Men jag tänker att om inte du får till någonting mer kring det här. Att vi rör oss neråt igen då. Vi har väldigt mycket att täcka. Otroligt stora ytor. Direkt du känner något så stanna bara till och så släpper vi. Men ska jag köra havlis igång hela vägen? Gör det. Då? Kolla om det är något som... Men där uppe säger de känner ingenting riktigt här. Nej, inte i den. Nej. Intressant, för att när vi gick här, när vi skulle gå ditåt, då så fastnade jag i öppningen, alltså dörren som öppen. Då var det en man som visade sig jättefort och stod och väntade på oss där. Och det för mig kändes jättestarkt, bara att jag tänkte att jag tar den när vi går tillbaka. Här är ju de här straff. Vi kan gå och titta på det bara så att du får se. Det du pratade om innan som du uppfattade. Här vill man, du kan ha den här ficklampan och lysa så du får en liten... Så ser du prison and disease. Men det här var det lite hur de fick stå. Och även då hon fick gå på de här hjulen. Treadmill. Och så spände man här för att göra det tyngre och tyngre för dem. Oj. Och egentligen bara för att straffas egentligen. Det fanns ingen nytta med det överhuvudtaget. Det var bara det är ett straff de fick. Och de började lite lätt. Sen drog de åt dem med skruvarna.
Hårdare och hårdare, sen börjar det slitas på kropparna. Där uppe till höger där står de och bara vevar på en vev. Oj. Och sen spänner de åt skruvarna kring den, blir bara tyngre och tyngre. Och så kan de bara stå och veva och veva och veva. Och många blev ju sjuka, skadade sig och allting. Och vi kan ju säga så här, alla fångvaktarna vill kalla det här sen. De kallar det för screw. Screw. Så vi får se om vi får igenom det på obviously eller någonting. Ascended. Jag har inte varit innan. Alltså, Ascend. Ja. Skickad. Typ. Men ska vi... Ja, vi kan gå igenom den om du vill. Känner du hur det känns där uppe? Men det drogs dit? Då testar vi. Ja. Beware darkness fick jag precis. Ja, alltså det är en väldigt tryckt känsla här. Jag får hängning direkt. Någon som har hängt sig eller som har blivit hängd. Inte hängt sig, snarare blivit hängd här uppe. Vänta Lea. Ja. Jag gick in här så det kändes som någon slog mig på kepa. Börjar på väg upp? Ja. Som att de gjorde lite så här? Så. 3 stycken. Nej, det var coolt. Sjukt. Och innan fick vi Beware Darkness. Ja. Okej. Vi provar se om det hänger med. Spännande fenomen att det börjar hända lite. Det är en beröring här då. Det känns väldigt så här hotfullt här tycker jag. När man gick upp för trappen och också... när jag gick upp för trappen och också när jag kommer upp hit. Jag tror att det är flera som har blivit hängd här. Okay. Kanske inte just här, men i alla fall någonstans i närheten. För att jag känner sån kraft runt min hals. Och jag känner mig ansträngd. Och det är inte för att vi gick den där trappan utan det är en annan typ av ansträngning. Och att det just var då inte att man har tagit livet av sig utan snarare att som... Jag stängde. Ja. Det är lite fördröjning. Snarare som straff då. Att man har blivit hängd. Och det har vi ju, vi kan ju säga det är ju inte precis här. Nej. Men det kommer vi se när vi går runt att det är ju folk som blir hängda här. Som har fått det straffet. Men inte här, precis i den här byggnaden. Nej. Kan vi ta, so if someone is here, vi kommer blanda tänken i lite svenska och engelska men det spelar egentligen ingen roll men vi kan ju ta det ändå. Vad var det? Va? Vad var det som lät ifrån hörnet? Lät? Hörde du inte? Den här var det. Så lät det. Alltså någon som knackade i den listan. Can you make that sound again for us? If you are here with us. Vi backar lite. We're just here for a visit and my name is Tony, this is Niklas and Wilma and Victor and Johan is also here. So if you are here, can you please go to the blue light? Någon som har dött här? Have you died in this building? John fick upp. Vem? John. John, are you here with us? Can you please go to the blue light on the floor? Gå till det blåa ljuset där. Det kan jag säga bara, okej? Okej. Gör det. Kanske var den mannen du sa att någon stod här uppe när vi tittade upp här. Exakt. När vi gick förbi. John? Did you walk the wheel in this building? John, did you... Say darkness. Jag har 3 gånger fått darkness säger det. Okay. Nu säger jag say. Okay. Say mörker. Okay, darkness. I know there's a darkness over this prison. But there's a screw called John here. Can you go to the blue light?
Or make a loud noise. A bang. Ska vi prova en diktafon här? Och se om vi får igenom något kring hända. Say darkness och se om det är någonting i det. Ska vi testa diktafonen och vi tar och testar. You have said darkness 3 times to that device. What do you mean? Is your name John? Are you a warden in this building? Lyssna. You have said darkness 3 times to that device. What do you mean? Is your name John? Are you a warden in this building? Något på hans namn i alla fall. John. Men inte så himla mycket. Nej. Ska vi röra oss vidare neråt? Gör det. Vi tar med Thank you John. You can follow us Thank you. if you want. Det är så jävla stort det. Ja, verkligen. Ska vi ta oss in här då? Vi börjar här. Jag vet inte varför, men jag dras in hit. Det är väldigt trångt här. Jag har bara en känsla av att jag ska stå här när jag berättar vad jag känner in. Så att jag står här och så försöker jag förmedla. När jag kom in i den här liksom byggnaden så fick jag väldigt ont i huvudet. Men inte att det är kvar, utan snarare som en smäll mot huvudet. Eller liksom, det snappar till i mitt huvud. Jag får en känsla av isolering såklart med tanke på vart vi är. Men det är någon som försöker visa mig något. Och det här är en man då. Jag får känslan överlag att det rör sig mycket manliga andar här. Men den här mannen visar att han var övergiven, ensam. Han pratar om... Alltså han är väldigt trevlig så i tonen. Han vill bara förmedla sin historia typ. Jag tror inte han har någon koppling till det här utrymmet. Men någonstans i byggnaden så är han och kommer för att visa. Han berättar också att det är han som gör väsen här. Alltså att man kan höra typ smällar eller som att dörrar stängs. Pratar han om att det är han som gör det för att visa sitt missnöje och sin vrede över att han var felaktigt. Alltså han skulle inte vara här. Han var missnöjd med sin placering här. Jag ska se om jag får något namn på honom. Jag tror att det är Edvard. Edvard eller Edvin eller något i den stilen. Så vi kan komma ihåg det utifall det kommer upp senare, tänker jag. Jag fick upp intagen precis när du sa Edward. Intern, det var intressant också. Men du får se, det här är inte så himla stort, men de håller på med utgrävningar här faktiskt. Okej. Och har börjat öppna upp. Aha. Alltså jag får en känsla av att samtidigt som att det är tungt såklart med tanke på vad vi är och så vidare, så hör jag ändå och kan känna en gemenskap och en glädje. Tänker 20 liksom maskulina män som bara vrålar och bankar i saker och väsnas typ. Så att jag får ett brödraskap ihop med den här känslan, vilket gör att det blir lite spretigt för mig att tona in. Alltså det blir delat typ. Men jag får mycket rörelse här och att det är någon form av sällskapsyta eller att det är här man har planerat eller liksom byggt kontakter här inne.
Jag vet inte riktigt vad vi är, men det såg ut som celler här runt om. Jag vet inte, men att man liksom... Ja, jag får känslan av firande typ. Alltså, vi är nära de cellerna som ändå är. Men det fanns ju en... Vi kan faktiskt gå in i det rummet, tänker jag. En speciell cell. ja. Om man ens får kalla det för det. Den som är rakt fram där. Den är ju inte alls stor. Aha, här får jag känsla. Här får jag absolut inte brödraskap och sånt. Här får jag återigen straff och isolering. Antingen så är det en död som har skett här, någon har dött här, hängt sig. Eller så har man haft så pass mycket ångest här att det är det jag känner av. Det är i alla fall väldigt, väldigt djupt och som att man blir nedkastad här och får vara här. Isolering, typ. Ja, det är typ det man kan tro att det har varit också. Alltså man kunde vara upp till 8 personer som fick stå här inne. Like number fick jag på Olis också. Så att det är ju 8 stycken kunde få vara här inne. Och det är allt ifrån man fick ju alla sina behov här. Och inga fönster, ingenting. Nej. Så att det är ju ett enormt straff. Men ja, herregud. Jag kan tänka att många fick panik bara så där inne. Ja. Ja, men det är det som är sjukt. Att det är det här stället handlar om. Vi går runt nu, vi tittar på den här historiken, vi ser vad det är. Men vi är fortfarande inte riktigt där. Nej. Fängelsecellerna. Nej. Och ändå så starkt. Så starka. Vi väntar till vi kommer in där, hur det känns. Och då kommer vi också bara ut med massa instrument, vara tyst, vi ska testa massa grejer. Ska bara på en sektion här inne bara, om det är. Are you still in here? What do you want to say to us? Did you die in here? Do you like that we are standing in front of this room? Are you still in here? What do you want to say to us? Did you die in here? Do you like that we are standing in front of this room? Det är som något kastas där uppe. Hörde du? Du die in here. Studsade där. Did you die in here? Do you like that we are standing in front of this room? Did you die in here? Do you like that we are standing in front of this room? Om det är någon som är där uppe, if you are upstairs, you throw something. Hello? Det är så jävla coolt. Did you die in here? Ja. Ska vi gå upp? Ja. Vi kikar där uppe. Someone in here? Här kan vi också säga, det står ju tydligt på skylten, men det är Governor's Office. Han som bestämde Okej. satt här vid hans kontor och sen var det hans... Du! Vet du hur det lät som? Nej. Små tassar. Nej. För hon sa ju, de har ju sett en hund Just det. nu. Ja, det kan vi lyssna om det var det. Ja, om vi fick med ljudet. För det var det lät som. Sjukt. Jag tänkte typ Nu när jag kom klor. hit och jag visste inte att vi riktigt var här. Just det. För folk har ju sett när de tittar in här. Så har de ju sett en hund eller var det katt? Jag kommer inte ihåg. Nej, något. hund som sprang. Hund som sprang. Ja, det blir mer likt en liten hund. Det är kanske något sånt då. Ja, coolt. Här kan vi inte gå in då, men... Nej. Men det här är ju fortfarande ett museum också. Ja. Så vi rör oss i museumdelen. Ja. Och sen när man kommer in till de aktiva delarna tycker jag där vi har själva alltså med A-wing, D, alltså Ja. den miljön. Man bara ryser hela kroppen när man går in där. Så det blir coolt. Vi går vidare. Gör.
Alltså det är en lång korridor med celler på hela den väggen här nu. Inte här, det här är yttermur. Så här, ytterväggen. Och här hör man ju ibland då, sagt. Det är ju 3 våningar egentligen. Hur någon går. So if someone is here with us, can you please walk on the second floor? Vad är det? Ja. Det är som en... Wow. Det är så här. Jag ställer mig en liten bit. Vi sprider ut oss lite grann bara. Står på rad så här, framför varje cell typ, som att vi ska på väg in. Okej. Har du den där? Jag går hit, tar du den där? Is there somebody in this wing? Where should we go? Can you make a noise? Can you tap somewhere? Det är så jävla tyst. Men det är det som är bra också. För att om någon går eller någonting händer här så hör vi det. Is it okay for us to be here? Är det okej att vi är här med dig? Eller med er, ni som är här. Wow. Fan vad det är? Någon som han slog i... Där. Can you do that again? Are you upstairs? The screws are coming. Can you walk for us? Did you die in this prison? Det är ganska coolt ändå. Jag menar, jag ska säga helt ärligt. De här är gjorda av trä. Ja. Det här är ju bara symboliken för. Ja, just det. För de har inte kvar en original. Men ska vi gå upp en våning? Kanske där är? Ja, det kan vi göra. Okay, we're coming up to you now. Shit, vad yr man blev. Vad är det som tur? Vem var det som gjorde Eller hur? Hörde du det? Ja. Jag hörde också det. Här är ju riktiga dörrar. Ja. Ja, det är en annan känsla här uppe än vad det var där nere. Känns typ ont i min kropp här uppe. Wow. Kan du få dem i ryggen? Nej, jag har inte rört. Shit. Oj. Det var någon som Vad knuffade hände mig. det? Någon knuffade? Ja. Jag tror det var Vilma som ville titta in här. Can you do that again? Ljud. Come run towards us. Kom springande mot oss. Can you do it like this? Är det bakom dig? Där nere. Får du gå in här? Jo, det är en cell här. Nej. Ska vi kolla här inne? Ja, det är tapphuset.
hus. Jag trappar oss upp till någonstans. Ja, då kan man gå där också då. Får du till dig någonting? Eller är det någonting i det? Nej. Don't slip, halka inte, säger den. På avlysen. Nej, det vill man ju helst inte göra. No, we don't gonna do that. Sometimes they what? Sometimes they came. Ibland kom de. Ibland kom de. Who are you talking about? Vem pratar du om? Run from static. Vad konstigt. Can you make a loud noise again? Jag knackar igen på räcket. 50 slams. 50. 50 slams. Okej. Man vill bara höra eller se att någon springer här. Eller man får höra det som de pratar om. Här... Jag vet inte, men det lät som ett gömme. Här inne. Can we hear your voice? Can you scream at us? Can you throw something? Det är så tyst. Ja, men Ska vi lägga någonting antingen nere eller här uppe i korridoren? Och se, för det är många celler, det är ändå öppna celler här. Ja. Om det är någonstans som vill att jag ska gå in. Men det är det. Vi vet ju vilka aktiva celler det finns. Ja, Så jag tänker mer att vi kanske tar oss till dem och lägger tiden där folk har fått saker. just det. Här är det ju bara, här har de hört lite ljud, lite steg, lite röster och sådana saker. Ändå säger de att den här skulle vara den mest aktiva av alla de här blocken. Men ja, precis. Block A. Men det kanske inte är så idag. Nej, det Det vet jag inte. känns inte så aktivt här Nej. faktiskt. Var den här vägen? Cell B1. Men vi går väl ut där vart den pilen var. Ja. Här måste vi gå in. Här måste vi. Här. Ja. Nu står vi i det rummet, man såg det när vi kom in här, men det är ju här man faktiskt avrättade folk. Det var här man hängde folk. Vad sa hon, hur många var det? Var det 16 stycken? 16, ja. Jag har en kontakt som bara vill förmedla några ord. Och den här, det är en som har blivit hängd. Han säger att det värsta av allt var att de såg på, säger han. Att andra såg på när han hängdes och att det var det mest förnedrande. Och när jag pratar om det så känner jag av hans hängning också. Men han vill bara liksom förmedla det. Jag antar att det kanske var vakter eller något som såg på, eller att det var att man inte bara hängdes här sen gick folk, utan att man faktiskt skulle se, var något vittne till straffet kanske eller så. För det är det han pratar om, att det var det värsta med just det. Men det är ju så här. Vi startar ett instrument där. PMB. Riktar upp den i taket. De är ändå hängt där. Vi testar det här och så ställer jag den tri-fielden här också. Se om vi får spikar i den. Och den får ligga och knastra där. Just det. Jag drar igång PM:n också. Den kalibrerar. Så vi får... Wow, gick den upp direkt? Ja. What? Jag kör även en värmekamera här. So if you are here, if you got executed in this room,
Can you please go to that device? Eller om du går förbi här, if you come here, this will start to play for you. I heard about a man that got hung here. And you did something to another person because he mocked you. Det var en annan person som retade med det som hände med dig här. Did you hurt him? Det var en fånge som blev hängd här. Och så självklart när du dör så får ju allt ut. Kiss och allt det här. Och då stod de här och så pratade de och retade den här handen då. Och han som stod här sen efter det började få brännmärken på handen. Oj. Så att han hade stått här och provocerat och ville sagt de här grejerna. Ja. Men när vi testar det här då. Everybody who has get hanged in here, are some of you innocent? You see the device on that side? If you touch that one, you can make it go up for yes. Det som också är så sjukt här också, när folk blev hängda här så kunde de välja olika. För engelsmännen ville ha en kort snara för att nacken skulle gå av. När amerikanerna hängde folk här ville de ha ett långt så att du ströp sakta. Oj. Det var deras avrättning. Och då hade de familjemedlemmar som gick in under här. Då fick de betala för det tror jag. Och stå där när han kom ner sen och hjälpa till att dra så han skulle dö fort. Fick de betala för att gå in och hjälpa till. Så han slapp dö sakta. För att det var sjuka tider då. Did your family visit you when you got hung here? Is it something you want to say to them? Prova en avljus också och se om vi får något. Eller vi tar diktafon här. Ja. Vi provar det först. Då får jag stänga den här. Ja. Did you die in this room? Can you please tell us your name? Are you still in this room? What do you want to say to those who executed you? Do you want us to leave this room? Did you die in this room? Please tell us your name. Are you still in this room? What do you want to say to those who executed you? You want us to leave this room? Say to those who executed you. You want us to leave this room? Jäklar vad vilket högt. Ta det en gång till. Jag måste börja. Did you die in this room? Can you please tell us your name? Jag tycker vi hör någonting hela tiden. Som en mening nästan. Där får vi kolla och analysera sen. Men det är definitivt ett yes. Ja, verkligen. Men jag tycker känslan här är också att definitivt man känner av andar här. Men att de liksom ger inget mer. Alltså de visar sig, bekräftar att ja, jag har dött här, jag är här, jag känner av det. Men inget mer. Jag tycker det måste vara, för det, innan här så var det ett rum, det var här fången satt innan de skulle avrättas. Så de gick ju in precis här. Och man kan bara tänka sig hur det måste ha varit på den tiden. Komma hit, väntade, fick den i huvan. Nej, det var amerikaner som satt i huvan. Det gjorde inte engelsmän. Nej. För att han fick sitta i det rummet, dörren var stängd och framför dörren hade de en bokhylla med massa böcker. Typ som en vanlig bokhylla.
Så när personen satt där visste de inte riktigt vad som hände. Sen kom de in, lyfte bort bokhyllan, öppnade dörren. I rummet bredvid så bodde han och sov, den som hängde folk. Ja. Så det är ju ganska sjukt. Verkligen. Ja, helt otroligt. Usch. Ja, ett ställe, du vet, där stolarna finns. Just det. Och bara där var stolarna finns, där kan det bli att vi sätter oss ner, placerar ut massa instrument. Jag tycker vi går dit. Vi drar dit då. Ja, men kolla här alltså, det här är ju återigen stort. Celler på båda sidorna. Väldigt stort. Jag tänker vi gör så. Vi placerar grejer på alla borden. Ja, Och så sätter vi oss i varsitt bord bara. okej. Och är tyst och ser. Eller vi 3 kanske sitter här. Och så placerar vi ut instrument. Yes. Okay, all the spirits here at Shepton Mallet Prison, can you please go to the things on the floor? Det känns som att jag blev iakttagen och höll på att lägga ut allting. Så att det var... Kan du se om du kan få ner, om du känner av någonting, Vilma, kan du försöka få dem ner hit? Ja, och jag försöker också skicka dem till utrustningen. För att under tiden när ni har placerat ut, alltså jag har varit på väg att somna. Jag känner hur de bara suger energi, men de säger ingenting. Bara hur de liksom tar av mig. Så att antagligen är det för att ladda upp inför något. Bra. Så jag fortsätter liksom att pusha dit dem. Jag får upp mycket sjuksköterskor här. Eller nurse hör jag hela tiden. Ja. If there's some nurses in here, can you touch one of the lights we put out? Just follow the blue light. Wow. Wow, bollen. Rörelse där. Can you please tell us your name? Joined. Alltså innan så det kom väldigt snabba ord, men det kom I have incubus pattern. Ja, incubus mönster eller vad man säger. Pattern. So all the spirits in this prison, especially from room number 8, join us. Så det är cage spirit. Ja, cage spirit. Bur. Andar. Ja. Nej men alltså fångad. Caged. Alltså, Cage, jaha. Alltså, det är andar här definitivt, men inte här. Det är hela tiden, jag tittar upp hela tiden. Ja. Som att det kommer uppifrån. Och även om de är där uppe så kan de ju fortfarande få utrustning och gå igång. Jävlar! Vad var det? Någon puttade till mig. Var det det lät? Ja, jag står här bara. Hur fan flyger framåt? What? jag hörde bara. Jag hörde bara du. Ja, det var ju den som drog i väggen, men någon puttade mig framåt. Who just pushed Johan here? Tell me your name. Do you want us to leave this building? Why did you push Johan? Alltså var det typ så här eller var det typ Inte på armen, på kameraryggen där? Ska vi lyssna på det då? Who just pushed Johan here? Tell me your name. You want us to leave this building. Why did you push Johan? Nej, ingenting. Helt tyst.
Inget på utrustningen där nere. Nej, det här Men det är bra med fysiska, det är bra. Jag ställer mig också i en öppning då. Ska vi stänga in det? Ja, det kan ni göra. Klart vi har ingen kamera. Ja, men jag kan ta den kameran. Jag kan gå in i ett cell. Ta in, men gå in i 8 då. Okay. Ja. Det här var cell 8. Cell 8. Now you got Niklas in here. Men då är vi tyst här utanför. Ja. Så stänger vi in här i cellen då. Ja. Cell 8, den mest hemsökta cellen här. Yes. Now you have Niklas inside here. So is it something you want to do? Something you want to tell me? Did you spend your last nights in this room? I will take out the device for you so you can talk to me. So if you talk to me through this device, I will hear your voice. If it's something you want to say to me. Did you die in this prison? What's your name? How did you die? Are you still linger this hall? If it's something you want to tell me now. Have you touched people in this room? Listen. You died in this prison. What's your name? How did you die? Are you still linger this hall? Is it something you want to tell me now? Have you touched people in this room? I will get out another device for you so you can try. This one, you just have to touch the antenna. This one. And you can talk to me. Can you make the device go off? Just get next to me. Wow, cool känsla jag fick där. Det bara svaja. Jag ställer mig mitten en bit bort, jag vet inte om det syns där. Jag ser om det är någon som vill prata. If you still are in this room, all the spirits, the evil ones, can you touch that device? Whoa. Var är ni? Can you touch that device? Whoa. Var är ni? Can you touch that device? Whoa. Jag tror jag fick med någonting förflyttades på golvet. Så här. Men det var bakom den här väggen. Skithäftigt. Jag ska kolla vad det är. Jag tänker ifall det är ingenting. Ja. Vet du hur det lät som? Så här. Så det är därför jag frågade om du stod utanför dörren. Jag stod ju rakt fram där, men... Okej. Ja, men jag provar igen, så om jag kan få med det en gång till. Jag stänger. Can you do that one more time? If you're here with me, I talked about the evil one.
Is there an evil spirit with me right now? Did you just move in here? Have you hurt people? Can you move something in here? Are you the evil one? Stop. There's an evil spirit with me right now. Did you just move in here? Have you hurt people? Do you move something in here? Okay. Are you the evil one? Do you move something in here? Okay. Någon rörelse var det där inne. Var det det? Det var riktigt häftigt. Alltså på vad då? På... Ja, jag har den några på kameran, alltså jag är helt 100 på det. Alltså rörelse... Det lät som någon drog en så. Så jag ska bara lägga bort lite grejer här. Här var det helt, alltså ingenting på utrustningar. Alltså det var väldigt lugnt som ni sa. Det känns som att de kanske sitter i cellen, för jag fick ändå svar när jag var inne där. Men det finns inga smällar, det finns ingenting som går igång på instrumenten. Nej. Och nu har ju som sagt regnet kommit, det har ju bedövat det här. Men jag tänker så här, om vi fyller det med ännu mer brus, om jag drar igång spiritboxen, får vi se om det stör dem. Jag menar, det kanske ska vara tyst en viss tid, och nu är vi här och lever om. Och det är en liten provokation. Prova det. Vi testar. Jag drar igång Testa. spiritboxen, och så har vi koll på instrumenten. Is there somebody who wants to talk to us? You want to say your name to us? Hello. Hello, who are you? Wow, Titta. där kom det. Det var kraftigt. Exakt det jag menar. Det var som... Typ som en plåtdörr, eller ja, alltså... Is there somebody down there? För nu fyller du med brus som inte ska vara här. Och vi har ju testat det här förut med spiritboxen. Direkt du drar igång spiritboxen så brukar det dra igång. Ja. Men vi kollar om instrumenten. Vi kör på här nu. Låt det Prova. smälla i dörrar. Det. Någon säger hello där. Ja. Can you come back again? You like this noise? The man who said hello. Can you say hello again? You want me to turn this device off? Yeah. Yes, han är. No. Come and say their name. Get out! Get out! Oh. We won't leave this place before you do something. Please show yourself to us. What do you need? What do you need? If you can touch one of these devices, we know that you are here with us. Ska jag prova gå rakt ner själv bara? Vänta, om du står kvar. Ja, jag provar gå. You can follow me. Show yourself as a light or a shadow. You can push me. Put him. Någonting.
Show yourself! Jäkla rysningar här nere. Jag kommer ner. Ja, prova. Watch him. Lät som du sa watch him. Watch him. Des, are you here? Kolla 16 om det finns. 16. Ja, 19. där 16 är är det. här borta. Kommer ljud där igenom. Här. Nummer 16. Are you in here? Kan man gå in där? Are you here? Did you die in this room? Can you close one of these doors in here? Vänta. Det är så jävla svårt nu. Regnet kom. Nej, regnet så försvårar det nu, för nu hör vi inte ljuden. Nu måste ha riktigt kraftfulla Ja. smällar. Ska vi köra nästa som jag testar? Ja. Ska vi köra i cell 8 igen, där vi fick igenom? Men det säger de är den mest aktiva Ja. stället. Vi testar det. Eller ska jag sitta i gäststol här ute? Jag vet inte. Men kan vi inte sitta strax utanför här 8 då, så är vi i närheten. Okej. Okay. Is someone in with Niklas now? Can you please tell us your name? We don't want to hurt you, we just want to communicate with you. Ingen vill vara i den här cellen nummer 8, de som har varit fångar här. Alla ville byta celler för det var så Let's play. En unge som sa let's play. Let's play. Fångarna ville byta celler för det var så mycket aktivitet här inne. Kan du få Niklas att flytta på sig där? Can you touch Niklas? Touch his head. Konstigt ljud här. Det är som en jämmer. Wow. Någon growlade bara. Growl där inne. Can you do that again? Det är som en jämmer. Wow. Någon growlade bara. Growl där inne. Can you do that again? Who are you? Får jag nämna någonting? Ja. Den här kvinnan du pratar om, har man sett henne He's som... been busy. He's been busy. En kvinna. Man har sett henne som en ande eller som ett Som har gått ljud. genom väggen. Ah, ja, man. För att jag får upp maran i huvudet. Maran. Och hon är väldigt populär på just fängelser. För att hon rider på de intagna. Så att jag får jättemycket väsen kopplat till den här kvinnan. Okej. Att hon kan visa sig som en vanlig ande också. Okej. Om det är det som Vilma säger där inne, kan du skrika det till Niklas då? Det var en kvinna som sa what's you doing? Vi försöker kommunicera med dig. We're trying to communicate with you. Coolt, sängen vibrerar. Thank you. Varför vibrerar sängen?
Do that more. Skaka mer på sängen. Over. Ja, jag Hold får, him. Hold him. ja, jag får att hon sätter sig på folk och river. Okej? Eller drar ut liksom, att hon vill ha själen. Det är det man tror på enligt. Okej, try to scratch him. Huvud där You nere. can't. Kent. Kan du, okej? Skaka sängen, shake that bed. That bed. One of these. You have one more chance to say who Evil. are... Vad sa han? Och så ett skratt. Va? Evil. Evil, who are you? If you are evil, can you please go to some of the gear that we have placed here? Do you want us to leave this prison? Och nu vi ska lämna här så gå fram till någonting här ute. Eller vill du att vi ska stanna kvar här, gå fram till någonting här ute? Fan, de sa nog it's all right, Niklas. It's alright. It's all right, Niklas. En kvinna. Okej. Kanske är det morgon. Ja, det måste vara. Who are you telling Niklas that? Vem är du som säger så? Behind Tony. Alltså, vi får våra namn här. Okej? Hon verkar gilla män i alla fall. Ja. The Dessel, vad är det för någonting? Dennis Nilsson. There's something. Mushwell Hill murderer. What do you want to tell us? Vad vill du säga? Devil. En liten barn som sådär devil när jag börjar gunga på sängen. Devil. Men den är robust den här. Sängen sitter fast i golvet. En liten unge som sa devil. Okej. Who are this kid? Det här barnet, vem är du? Who are you? Did you die in this prison? Det var en melodi precis. Ja, I play around. kan du toucha han? Så här är det, du ser ganska intressanta saker ändå. Och vill man få upp att det kanske är den här maran som är runt här inne. Som tyr sig till män. Ljud har hela tiden, jag vet inte vad det är. Och precis när vi nämnde ljud och vi skulle avbryta dig, då sa han play around. Play around. Ja. Och jag tror att hon manifesterar sig som både barn, men det är just det kvinnliga liksom. För att hon vill ha mäns själar. Vad coolt att du känner sängen att den Alltså, det vibrerar. var helt sjukt. Men jag vet ju att den är fast bultad i backen. Men den vibrerar åt sidan så här. Tänkte jag, men nu ska jag känna om den lösnar. När jag gör det så devil. En liten unge som bara kom. Det är som att den kom fram i ansiktet på en så devil. Och så stack den. Och jag bara, Men kan vi bara testa en grej? Ska vi lägga en rörelseboll på sängen bara? Eller går det att placera där? vi har ju PMA. Ja, men säg PMA. Bara så vi kan, om vi skulle kunna se de där vibrationerna. Jag satt ju i den här sängen. Det känns som hela sängen for så här. Men tittar man så här, ska de ha bultat i backen? Nej. Inte den här. Då förstår jag att den rör på sig. Det känns som att jag åkte fram och tillbaka. Så smyger vi ut härifrån. So if someone is in that cell, number 8, can you please sit on the bed or shake it? Sjukt att den inte var fastskruvad. Alla andra sängar var fastskruvade. Ja, jag vet. So I want to talk to every spirit. The spirit in that room who can make the bed shake. Det var det som var rätt coolt. Jag satt ju där, men jag sitter ju helt still. Så känner jag att den far. Och jag tänkte, nu sitter ju fastbultad där. Sen lägger jag min tyngd på den också. Jag borde inte sticka, tänkte jag. Nej. Men nu när jag känner så är den inte fastbultad, inte den. So if the evil spirit I talk to is in that room, can you make the device go off? Move that bed again.
Can you walk upstairs? Vi är ju inte här så länge till nu, så om du vill göra någonting speciellt för oss här nu. Vi har rest långt för att komma hit. Can you please make something happen? Do something that we had never ever seen before. Gör något som vi aldrig har sett tidigare här. All spirits gather together and collect the energy from us and do something. Ta all energi från oss nu. Ta batterierna från kamerorna. Och så gör ni något riktigt, riktigt stort här inne nu. Packa upp den här. Så fruktansvärt tyst alltså. Väldigt tyst. Men som sagt, det är första gången vi är här. Ja. Och hit kan vi åka tillbaka. Jag tänkte säga, jag tror inte det är sista gången vi är här. Nej. Nej, alltså det här känns som ett ställe där man nog ska vara typ 2-3 dagar för att bygga ett förtroende i och med den här tystnadskulturen som är och liksom att man bygger relationer typ med andarna för att man ska få igång. Där, rött. Där, rörelse. Någon gick över den. Någon gick över den precis. Bra. Någon gick ut från cell, vad är det för nummer? 5. 5. Can you do that again? Intressant att du bara pratar om förtroende här, Vilma. Och så bara var det som att 2 gånger kom det på röd. Ja. So if you're down there, can you walk past that blue line? Try to catch it again. Is it a small child in here? Det var coolt, han har inte sett det innan att det blev sådär. Nej. Okay, thank you. Det är sant, jag vill att du ska göra någonting som vi aldrig sett innan, nu fick du se det. Ja. Det var ju tacksamt. Faktiskt. Thank you so much for that. Men det är som du säger, man kanske skulle ha varit där i flera dagar bara för att kunna bygga det förtroendet till det som finns här. Ja. Jag tycker det är skithäftigt. Det finns någon slags respekt i den här byggnaden. Det är ju det. Man känner ju det verkligen. Ja. Alltså nu jag såg en skugga precis nedanför. Det var läskigt. Det var som, precis under den röda lampan som är där. Som att någon tittade fram bakom det här röda skåpet typ, eller vad det är för någonting. Jag vet inte vad det är för något. Och någon stod där och bara så här och tillbaka igen. If you're down there, make a noise. Can you knock like this? Ska vi ge oss för den här gången? Jag tycker vi gör så. Och åker vidare till nästa ställe. Det kör vi på. Bra jobbat än. Bra jobbat. Vi fick tillgång till ett av Englands mest hemsökta fängelse. Många rapporterar om otroliga fenomen som händer i denna historiska byggnad. Det börjar med att Vilma ställer sig precis på den plats där det finns 7 kroppar begravda innanför fängelsets murar. Där du står här exakt ligger det 7 kroppar. Uppradade här. Niklas får snabbt känna av en beröring som många andra berättat om. Kan du få dem i ryggen? Nej. Shit. Vi börjar snabbt höra ljud som vi inte kan hitta någon förklaring till. Det lät flera gånger som om celldörrar öppnades och stängdes. Vi fångade starka EVP:n i det rum som fångar blev avrättade i genom hängning. Niklas fick en intressant upplevelse när han kände hur någon rörde sängen i en av cellerna som han satt själv i. Coolt, sängen vibrerar. Det var helt otroligt spännande att få vara i denna unika miljö. Och vi hoppas att en dag få komma tillbaka och spendera flera dagar i ett av Englands mest hemsökta fängelser.